favorit 10 för satsare 10. 3 Maharaja Örjan Kihlström i sulken. Vi har då treåringarna med 100 meter kvar till start. Startbilen har då lämnat fältet snabbt från början. 5 Modern Dance. 5 Modern Dance tar hand om täten. Galopp 6 Bill Boeing där bakom i andra spår. 3 Maharaja. På dennes insida ett Multiple Choice. Bakom Maharaja har vi 4 Viranas Dream. Galopp längre ner för 10 Arnie Super Jazz. Det är 5 Modern Dance som leder där bakom ett Multiple Choice. 3 Maharaja. Invändigt 2 Anton Bris där bakom i andra 4 Viranas Dream. Strax upp till 500 meter 3 Maharaja tar då över täten. Vi öppnar halvarvet på kilometertiden 1:15,9. Vi har dem här med drygt 1500 meter till mål. Det är 3 Maharaja som leder där bakom 5 Modern Dance. 1 Multiple Choice fjärde inre då för 2 Anton Bris. Först i andra spår 4 Viranas Dream. Har i sin rygg 9 Infinity Broline. Drygt 1300 meter till mål i täten 3 Maharaja. Tittar vi längre ner i fältet, tredje ytter för 7 Ivan Tilly. Har i sin rygg 6 Bill Boeing. 50 inner för 11 Konrads Epilog som i sin rygg har 12 Blue Rock med 3 Maharaja i täten. Öppnar vi kilometern på mycket måttliga 1:18,4. Vi har dem här med dryga varvet till mål. 3 Maharaja leder ut på slutrundan. Där bakom 5 Modern Dance. 4 Virana Stream. Paret bakom ett Multiple Choice. 9 Infinity Broline som i sin rygg har 7 Ivan Tilly. Bakom Ivan Tilly 6 Bill Boeing. Strax går vi ut på den bort till långsidan. 3 Maharaja anför där bakom 5 Modern Dance. Utvändigt finns 4 Viranas Dream, 9 Infinity Broline. Inga rörelser, strax går vi in i slutsvängen. Halvarvet till mål för 3 Maharaja. Där bakom 5 Modern Dance, 4 Viranas Dream. Från kön stöter 6 Bill Boeing. Men det är långt fram till 3 Maharaja som har skruvat upp farten där fram i täten. Har några längder till andra hästen. 5 Modern Dance här vid upploppets början. Så har vi en solklar ledning för 3 Maharaja. 3 Maharaja, 5 Modern Dance. Där bakom 4 Virana Stream. Frist på vettet fortsatt den sista biten in mot mål. Det är han, femte raka. 3 Maharaja.